Marika Forsell, du är ju framtids- och utvecklingsstrateg i Landskrona stad. Kan inte du berätta, vad gör man? Vad man gör i Landskrona stad som framtidsstrateg? Ja, det kan vara allt från att diskutera de stora penseldragen till att blanda i att arrangera lärarnas skolutvecklingskonferens för kommunerna runt om i Skåne. Det kan handla om att driva digitaliseringsfrågor, vilket vi gör just nu, eller jag gör just nu. Jag är särskilt nyfiken på AI-frågan och bjuder in våra olika förvaltningar för att kunna diskutera tillsammans. Var står vi idag och vart vill vi och vad behöver vi för att komma dit? Spännande. Och du är inne på någonting där, samverkan och samarbete. Ja. Konkret, hur tar ni er an det? Vi hittade en samverkanspart i individ och familj. Eller egentligen var det de som hittade oss tack vare den där lärarnas skolutvecklingskonferens. På den vägen är det. Och så kände vi att vi behöver blanda in vår IT-avdelning. Och det har vi gjort. Och vi har hittat ett mandat där och spinner vidare på att försöka skapa ett hackathon i samarbete med vår partner. Och vad ska det resultera i? Ja, vi har ju inlett med en första träff och vi tänker oss tre totalt i det här initiala skedet. Då bjuder vi in samtliga i förvaltningen oavsett var du befinner dig. Och vi har haft en första träff nu i slutet på augusti där vi har associerat lite kring vad AI-begreppet står för. Det har utmynnat i att vi kommer att undersöka innan vi ses nästa gång vilka är behoven, vilka problem är det vi vill lösa där vi tror att AI kan vara till hjälp. När vi har gjort det och kanske hittar vi gemensamma nämnare, då är det dags för hackathon. Då ska vi samla på idéer tillsammans i ett lite större forum. Och så kanske komma till handling. Vad tror du kommer vara den största utmaningen i det här? Den största utmaningen är ju att få folk att våga komma till inbjudan. Om vi är många tusen anställda så har vi några fåtal människor som kommer till den första bjudningen. Men det är ett stort intresse, det ser vi. Men att våga föra dialogen till handling, det blir den stora utmaningen. Ja, för jag har ju sett att du har sagt att ingen process blir bättre än människorna som driver den. Så är det. Hur tar man vara på den möjligheten i den mänskliga kraften? Ja, men alla har ett ansvar. Alla borde vara nyfikna på frågan, om vi nu stannar vid den där AI-frågan. Den generativa, där vi själva kan skapa. Man kan testa i lite format redan som individ, människa, person hemma. Sen kan man ta sig till jobb och våga ställa de lite större frågorna. Hur skulle det här kunna gå att applicera på verksamheten? Och om ni lyckas med det här, vad tror du att Landskrona stad kan befinna sig om något, några år? Ja, men då jobbar vi smartare. Vi är mer resurseffektiva. Vi har tid till människorna och till de stora tänken, kan man säga så. Vi kommer att frigöra annan tid som jag tror vi kommer att ha behov av för att hitta nya sätt att arbeta, nya lösningar. Vi sitter fast i gamla rutiner, tror jag. Så det är dags att bryta upp dem. Och tittar vi på utbildningsförvaltningen då, vad händer där som du fokuserar lite extra på? Ja, men där är vi lite inne på eye tracking, där vi pratar läsinlärning. Det är ju huvudmålet, kunskap. Att kunna läsa en förutsättning för att ta till sig kunskap. Så vi arbetar med att kartlägga våra barns läsförmåga. På den vägen är det där. Och sen har vi också robotar införda i vårt centrala elevhälsostöd. Det har vi därför att alla barn är inte i skolan idag. Och för att nå dem så har vi hittat en liten väg med hjälp av, som sagt, robotar. Finns det några resultat vi kan dela med dig av där? Tror inte ännu att jag kan göra det. Nej. Men vi har ju åtminstone haft möjligheten att få barnet till rummet, klassrummet, genom robotens hjälp. Så att det handlar ju om att vara inkluderad i ett sammanhang. Så nya robotkliv om några år också kanske? Nya robotkliv, vi får se. Eller så har vi barnen i klassrummen, det hade vi ju föredrat. Lycka till med det, tack så mycket Marika. Tack så mycket.